God morgon internet! Um, en sak idag ska handla om att, uh, att ta hand om det gamla. Um, så här, jag tror inte någon har kunnat undgå att, att jag gillar digitalt och att jag är en framtidskramare och sådär. Men jag är också helt övertygad om att historia är oerhört viktigt. Och inte bara historia i sin berättande form utan historia i form av data. Och när vi nu då äntligen har, tack vare digitaliseringen, möjlighet att samla på oss i princip obegränsade mängder data så måste vi vara sjukt noga med att inte kasta bort den möjligheten och förstöra de arkiven som finns. Eh, och Jag ska ge två exempel på det här. Eh, och Jag ska också säga att jag, ett jag är inte fullt insatt i alla detaljerna runt de här två exemplen. Och två, Jag är ingen sån här personalkramare. Jag tycker inte det är viktigt att man ska liksom nödvändigtvis göra saker på samma sätt som man alltid har gjort och sådär. Men vad jag är otroligt, otroligt rädd för, det är att vi permanent kastar bort grejer som vi, som vi med relativt liten kostnad skulle kunna spara och som hade kunnat göra enormt stor skillnad för oss i framtiden. Och det första exemplet handlar om Grammofonarkivet. Jag kan tänka mig att om du, är, om du är ung idag så kanske du inte har någon relation alls till Grammofonarkivet. Men för mig, som född på 60-talet så är det här en oerhört inbäddad del av min radiohistoria. Det fanns sådana här önskeprogram, det finns förmodligen fortfarande men det är jävligt länge sedan jag lyssnade på något. Där man ringde in och så kunde man önska i princip vilken låt som helst i hela världen. Det var som ett slags Spotify by proxy kan man säga. Men skillnaden mellan Grammofonarkivet och Spotify är att där finns fan i mig varenda inspelad låt. Och den finns i full kvalitet. Alltså de gamla stenkakorna är bevarade, de gamla LP-skivorna, vinylskivorna är bevarade, singlarna är bevarade, CD-skivorna är bevarade. Och De är bevarade i, i två eh, exemplar, alla, eller det är tanken i alla fall, Jag ska snart komma till det. Men två exemplar där det ena exemplaret är sånt som man kan låna ut och det andra exemplaret är i princip helt orört. Liksom. Det ligger skyddat för att det ska vara full kvalitet och så så, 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 så eh, Ja, så, så, så bra som möjligt helt enkelt. Och, och det här radioarkivet det har funnits i alla år känns det som. Men de senaste 10 åren eller till och med de senaste 12 åren kanske så har man börjat nagga det här i kanten lite grann. Man har, Alltså det har funnits sedan 1928 ska vi säga, radioarkivet. Eh, eller grammofonarkivet. Och, och, och fyllts på då. Eh, 2018 så fyllde det 90 år då alltså och det, det firades inte på något enda sätt. Men i alla fall, man har, man har börjat nagga på det här. och Det finns en del skrämmande exempel. Till exempel från hösten 2016 där vi kan läsa att tusentals cd-skivor bara slängdes. Man behövde göra utrymme till telefonväxeln i radiohuset och då bara slängde man cd-skivor. Istället för att liksom fundera på om vi nu behöver plats så kan vi möblera om på något annat sätt. Eller var kan det här ta vägen någonstans? Men det som är kritiskt här nu är att nu känns det som att man är på väg att slå den sista spiken i grammofonarkivets kista när man varslar de 10 medarbetare som finns kvar sedan den senaste nedskärningen 2013-2014. Så de sista 10 är nu alltså på väg ut. Eh, och då, det är här det blir lite fussy här För det pratas om att de ska ersättas med andra kompetenser och så vidare. Men bara det faktum att allt det här känns så otransparent och så jag ska inte säga ogenomtänkt för det är säkert smarta människor där också. Men vad jag vill är att vi ska slå vakt om det här radioarkivet, grammofonarkivet. Och då finns det en namninsamling. Jag kommer att länka till den här nedan. Där är just nu då 47 000 röster för att har börjat smälla till rejält runt det här nu. Men din röst behövs också. Så att vi åtminstone med lite tanke ser till att ta hand om det här. Om inget annat så kan vi väl lämna det till Wikipedia eller Wikimedia så kan, kan vi hjälpas åt där att, att liksom digitalisera och spara det här arkivet. För det får inte lov att gå till spel. Det får inte lov att bli som det verkar riskera att bli runt det stora venetianska arkivet. Ni vet, staden Venedig den har ju, den har ju varit en, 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 en nation innan kan man säga. Alltså ett, ett stadsrike här Och det finns oerhört mycket data runt det här. Det, det venetianska arkivet, jag tror det är 80, 80 km hyllmeter. Alltså 80 km arkiv man pratar om här. Och då drog man igång ett initiativ för, jag tror det är fem år sedan, när man skulle digitalisera det här arkivet. Och det satte man igång med och det finns redan idag 8 terabyte data ifrån det här. Det är över 190 000 dokument som man då har samlat ihop och börjat arkivera. Men nu visar det sig då att det här förmodligen inte kommer kunna användas för de här organisationerna som står bakom det här. De har börjat kriga med varandra. Och framförallt så verkar det som att de här italienska tomtarna som är ansvariga för det fysiska arkivet idag, vägrar att släppa ut det här materialet under någon slags öppen licens. Utan det ska ligga inpackat där och man ska förmodligen tjäna pengar på det och jag vet inte, men det här verkar gå käpprätt åt pipan. Och så får vi inte göra med vår historia. Vi får inte ställa till det på det här sättet. Dessutom verkar det i det här fallet som man liksom har samlat på sig det här i fullständigt usla, obegripliga format med alldeles för lite metadata och, och vi måste sluta göra så här. Så min vädjan är att varhelst vi stöter på bra data så ska vi försöka trycka på och lägga de resurser som finns för att få digitalisera. det här i ett, i ett väl digitaliserat format med, jag menar internet archive och wiki, wiki kan ju säkert hjälpa till med det här. Men att vi sedan använder kraften också, den kollaborativa kraften hos alla människor som säkert vill vara med och hjälpa till och tagga det här och förbättra metadata och så vidare. Så gör det här kollaborativt. Men snälla, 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 snälla sluta förstör vår historia. Det var bara det. Och det här var En sak idag med mig och Kim Jardenberg. Det kommer att hända andra saker den här veckan. Så håll ögonen och öron och öppna, både på min personliga profil men också på En sak idag. För att det är, det är spännande grejer på gång. Vi ses imorgon!